innan du börjar slå henne? Jag vet inte. Att du tar den med höger hand? Ingen aning, jag kommer inte ihåg det. Nej, för då... God morgon. Klockan är 7:02. Det är tisdag den 14 december. Jag har börjat lyssna på Prime Crime. Det är en egen app som heter Prime Crime som lägger ut rättegångar. Så man kan lyssna på rättegångar där i, och det är spännande. Det var faktiskt en av er som tipsade mig om det. Så tack så mycket till dig. Nu är jag lite förvirrad här. Jag håller på att koka lite te. Min kopp här. Så idag tänker jag att ni ska få hänga med mig. Och vi har ju haft, vi har precis kört lite halvnegativa vloggar där jag har haft saker jag stör mig på och opopulära åsikter. Idag tänker jag att vi kör saker som jag uppskattar. Det känns väl lite härligt efter de här två andra. Så en sak jag uppskattar, det är när man ser kunder på jobbet som tittar på en och ger en ett leende eller hejar och ler mot en. Alltså, sådana enkla saker som liksom bara inte kostar någonting, inte är tidskrävande eller jobbigt för någon egentligen. Bara, det betyder mer än vad man tror faktiskt. Det var första. Vi kör vidare sen. Jag ska sätta på lite bäck på tv. Fixa någonting att äta också. Så har min underbara tekopp. Jag har blivit en sån tetant. Ja. Oh, that's it. Jag fortsätter lyssna på Prime Crime. Och det är rättegången för mordet på Elin i Hör. Väldigt intressant och spännande. Sen är det ju hela rättegången, så det är ganska långa avsnitt, men ändå intressant att se. Jag är ju intresserad av de bitarna av grova brott. Och rättegångar och sådär. Jag vill ju jättegärna gå på en rättegång. Är det någon som vet vart man kan se vilka rättegångar som går? Alltså vart man kan se vilka rättegångar som ska hållas. Och så får ni jättegärna kommentera det. Jag lägger lurarna här på laddning. Och så tänker jag att jag ska dra mig till gymmet. Klockan är 9:15. Så det blir ett gympass mellan 9 och 10. Typ. Just ja. Vi ska ju köra någon med en sak som jag uppskattar i livet. Vi kan köra en enkel. Jag uppskattar god mat. Jag uppskattar skräpmat. Jag uppskattar snacks, godis, glass. Så mycket. Ja, det är fantastiskt faktiskt. Så vi drar bort mot gymmet och sen ska vi avnjuta en god lunch när vi kommer hem. Och vi ska köra ner detta till källaren. Det har stått i min hall i typ en vecka, så att det är dags. Thank you.
är hemma. Ursäkta att airfryern brummar lite. Den håller på att göra lite prinskorvar. Jag ska även koka lite te. Jag är ju tetant nu. Just nu kör jag på det här. Chai-te ifrån ICA. Ett svart te. Och har i lite såna här sötningsdroppar. Och så ska vi väl göra lite pulvermos. Det är ju min go-to just nu, att köra pulvermos och prinskorv och ketchup. Det är så jävla gott. Men nu tog jag de sista prinskorvarna, så nu får vi se vad jag ska göra framöver helt enkelt. Jag ska faktiskt lite separat från den här videon även spela in lite där jag provar de här grejerna från Shein, så att jag kan lägga in det i den videon. Och även just det, ja. Tänkte jag skulle rengöra mina träningsskor. Jag ska prata med er lite om PMS, mens, p-piller och sånt. För det var en efterfrågan och en kommentar med en fråga hur det känns nu. Så att det kommer vi göra sen. Så det bara hänga på. Jag ska duscha, fixa lite käk och sådär. Så pratar vi med er sen. Och dammsug hela kajen. Och så kontakta handkontoret. Och så... Färgenska. Den där... Du vet du. Ja, det kan du ge dig fan på. Jag såg på Instagram häromdagen jättefina hur man slår in paket. Och jag tänker att jag nu ska prova mig på två av de sätten. Och se om vi kan, för jag har nämligen två julklappar som behöver slås in. Så ska vi se om jag kan få till någonting med det. Kan bli hur som helst. Okej, jag ska sätta på ett snöre på den här, men ja, det var nog så här man skulle göra en botten. Det blev så där. Vi kör nästa istället.
jag har satt på mig det här setet ifrån Shein och hållit på och fixa lite med klippen som ska in i den videon. Så det kommer i den videon såklart. Och sen så har jag slått in de här paketen. Det blev lite så där. Men ändå, det får vara ok. Så nu tänker jag bara att jag ska ta det lite lugnt. Jag ska börja redigera lite. Fixa med Shein-videon tänker jag till att börja med. Och sen är det ju dags att jobba då med ett tag. Åh herregud. Jag blåste upp två ballonger innanför som jag fick hem i Shein-paketet. Och jag blåste kanske den ena lite stor. Den smällde precis och jag blev så fucking rädd. Alltså jag tror att min rygg knäcktes precis. Alltså det bara, alltså man blir så rädd så att det är typ som när jag nyser. Jag får så fruktansvärt ont i mina diskar i ryggen. Usch. Men ja, jag sitter och redigerar och jag tänkte bara dela med mig av en till tacksamhet. Och det är alla vänner, kollegor och familj som hör av sig, frågar hur man mår och som stöttar mig när jag är ledsen. Speciellt på jobbet, jag var jätteledsen häromdagen. Vi hade en elak kund som jag bröt ihop fullständigt. Och man har kollegor som bara så här, det är ingen fara, du har inte gjort något fel. Ta det lugnt, bara gå upp och sätt dig och vila ut och lugna dig. Så kommer du ner när du känner dig redo. Och ja, det värmer hjärtat. Det är en stor tacksamhet. Jag fick verkligen efter den kunden, jag fick så här. Jag kunde typ inte andas alltså. Så stor tacksamhet till kollegor i den situationen som bara så här. Det är ingen fara, ta det lugnt. Du har inte gjort något fel. Han hade en dålig dag. Han var dum i huvudet. Låt det. Tänk inte på det mer. Bara gå vidare. Och så är det ibland. Men otrolig tacksamhet till alla vänner och familj och er som stöttar mig. Såklart. Även otroligt, otroligt tacksam till er som kommenterar. Som lämnar feedback. Fina kommentarer. Som bara tycker om det jag gör. Och allt sånt där, det värmer och jag uppskattar det jättemycket. Det är dags att åka till jobbet. Och en annan sak jag uppskattar i livet är att jag har möjligheten att åka runt i Sverige, prova olika gym och att gymma när det är lite folk på gymmet. Är det någon som håller med mig? Vissa vill ju verkligen att det ska vara människor så att de får motivation kring dem. Men jag är så här. Det får gärna vara typ ingen. Alltså i morse när jag kom till gymmet. Jag bara fy fan vad gött. Det var liksom jag och tre personer till. Det är ju det bästa. Men nu ska jag dra mig bort till jobbet. Och arbeta till klockan 21. Jag är tacksam för att jag får gå hem nu. Det är sånt kaos på jobbet. Jag blev så sugen på Karins kycklinglasagne. Det var så länge sedan jag åt det. Jag hade en period jag åt det varje dag. Den är så jävla god. Jag älskar den vanliga med, men kycklingen är lite bättre faktiskt. Just nu arbetar samtliga polisdistrikt i länet med att försöka lösa det. Så lite käk här nu. Sen ska vi prata om PMS, p-piller, mens, hela den tjutar utan. Ja. Jag glömde av att göra det innan jag åkte till jobbet. Jag uppskattar simpla roadtrips med vänner eller själv, bara åka iväg, åka typ till skogen och gå en promenad, gå på någon marknad, åka till Ikea, Ullared, Gekås, you name it. Bara åka iväg och göra någonting. Det behöver liksom inte vara stort utan bara åka iväg och göra någonting. Det uppskattar jag.
Sen uppskattar jag typ man är ute och går eller cyklar att folk ler mot varandra. Att man inte går förbi. Alltså, hur många där ute har inte mött en gammal person som går så här? Så mycket trevligare om man möter någon man är ute och går. Speciellt här ute på landet. Alltså jag bor inte på landet, men jag bor lite utanför stan. Men här ute så är folk så här, hälsar på alla. Det är så himla trevligt bara. Men nu ska vi prata tjejproblem. Jag har ju haft stora problem med min PMS. Och jag har börjat käka p-piller. Har ätit, är det 2 månader nu tror jag. Jag tror att det är 2 månader, precis börjat på 3:e, tror jag. Jag är lite osäker. Jag tycker faktiskt att det har funkat ganska bra. Jag har haft lite stress, oro och ångest. Men jag tror mer att det är mycket jobb runt människor hela tiden. Jag får så här panik och bara måste bort och bara vara själv en stund. Så jag tycker faktiskt att mina p-piller har hjälpt mig en hel del faktiskt. Vilket är ofantligt skönt, för jag hade grov PMS innan. Sen kan jag fortfarande komma i perioder när jag bara så här börjar lipa för ingenting. Jag hade en situation på jobbet, det berättade jag om innan, att jag började gråta för en kund som var otrevlig och bara så här panik och låg typ en timme upp och bara lugnade mig. Men jag tycker att det är mycket, mycket bättre med min PMS. Och lider du utav PMS, eller på något sätt lider utav, överhuvudtaget lider av ångest och sådär, så skulle jag rekommendera att man börjar kolla först, fyll i. Jag kör appen Mi, där jag har fyllt i liksom när jag har mens varje månad. Och då kan man se ett mönster och så säger den till så här, ja nu har du ägglossning. Jag har ju känt det jättetydligt, så bara fan nu känner jag mig svullen, jag har ont i magen, jag har mycket flytningar. Och så bara går man in i appen så bara, ja men jag har ägglossning imorgon. Och så kan man ju då följa och se så här, fan nu har jag en period när jag mår, varför mår jag så dåligt hela tiden? Så går man in i appen så bara, ja men nu är det på sluttampen för att jag har mens vilken dag som helst. Det är därför jag mår skit. Vet man att man har, att det beror på ens PMS, det finns hjälp att få. Gå till läkaren och säg att ni har problem med er PMS och få hjälp för det. För att det är värt så mycket, för att ens liv blir så mycket lättare och man får så mycket mer glädje i livet. Ja. Jag har egentligen bara legat här och käkat, kollat på Beck och så har jag testat några till utav grejerna från Wish. Jag ska prova några till saker och lägga in det i videon. Men jag tänker att jag gör det imorgon. Så nu är det tandborstning. Det är ja, hela den fadruttan. Och så går vi och lägger oss i sängen, lyssnar på Prime Crime. Om ja, rättegången från mordet på Elin i Hör. Och sen är det läggdags. Vi får se vad som händer imorgon. Jag är lite inne på att vi kanske kör en mukbang. Och pratar om min rånförsöket och rättegången. För att jag hade en tjej som frågade, har du pratat någonting om det? Och jag har ju nämnt det lite så här flyktigt, men det kanske är dags att vi kör en mukbang och reder ut vad det är som har hänt och pratar om det på riktigt. Otherwise så blir det en vlogg imorgon. Vi får se. Vi får se.